Har du sprungit färdigt, Fia? Mm. Är ni trötta? Ska vi åka hem nu? Har ni lekt färdigt idag? Har du lekt färdigt idag, Fia? Ja. Har du det? Är du trött, Amanda? Är du trött, Amanda? Har ni lekt färdigt för idag? Mm. Har ni lekt färdigt för idag? Ska vi åka hem? Ja. När ni somnar.